Yes, polisen, ni ökar ju skyddet på era skyddspersoner också, antar jag. Regeringen. Ja, vi har ju vårt grunduppdrag att skydda centrala statsledningen, vilket vi intensifierar rejält. Samverka med regeringskansliet, säkerhetsorganisationer, riksdagens säkerhetsorganisation och polismyndigheten för just det fysiska skyddet kring Rosenbad och riksdagen. Det är alltså Säpo då som ser till att ha som jobb att skydda våra folkvalda politiker bland andra. Och Felix, du har ju träffat en livvakt. Ja, det har jag. Ingen Säpo-livvakt dock, men en privat sådan som kändes mycket kompetent. Jag har jobbat i 30 år som livvakt. Jag har en jägarutbildning från Arvidsjaur. Felix, så kan du komma ut på gatan. Okej, det var lugnt här ute. Ja, jag var då och kolla gatan då. Bra. Upp och ner. Jag har arbetat med Paul McCartney, Michael Jackson, Rod Stewart och såklart den svenska kungen. Jag tänkte bara ta en promenad, ta lite luft. Okej. Är det okej eller? Det är okej. Ja. Var ska vi gå? Ja, men jag går ner här lite. En av de svåraste sakerna att vara livvakt är att vara hela tiden uppmärksam på vad som händer runt omkring. Det är ju egentligen att försöka se vad som komma skall, vad som ska hända. Se runt ett hörn som man kan uttrycka sig. Du går väldigt nära nu. Är det tanken det eller? Ja. Men vill du inte gå lite framför mig då? Ja, om jag ser ett hot som dyker upp, då kliver jag ju förbi det förstås. Nu kommer en man som har sin hand i fickan där framme. Fortsätt att gå ska du se. Då byter du sida där. Okej. Okay. Ja, tjena kompis. Tjena. Han såg lugn ut. Och så är jag bakom dig igen. Okej. Okay. Eller hur? Så att jag kommer röra mig bakom dig och kanske framför dig. Jag tror på något sätt att det måste vara ett kall. För det är så speciellt. Men du, vad betyder det här? IBSSA. Ja, International Bodyguard Security Service Association. Det är det är precis som det låter. Det är livvaktsklubben. Ja, finns över hela världen och man håller utbildningar och så vidare. Vad ska man som vanlig svensk tänka som inte har en livvakt om det kommer en galning och attackerar dig? Ja, det är klart. Kan man springa så är det bra. Är det nummer ett? Ja, men det är nummer ett va? Men det förutsätter att du springer snabbt. Men det finns ju tekniker som du kan försvara med också. Ja. Blockar jag? Kliver jag? Nej, jag ska vara snäll. Ja. Men ta ditt lilla huvud här och så kan du klappa på låret om det gör ont. Ja, okej. På mitt lår eller ditt? På mitt lår. Ja, nu vet jag att det var det. Det är ett sätt. Kan jag slappna av nu egentligen? Ja, jag borde inte gå. Nu kommer en dam med grått hår här. Kan jag backa bakom dig då? Jag kan. Det behöver du inte göra. Varsågod. Tackar. Hon var ju väldigt vänlig. Ja. Ska vi ta en kaffe istället? Ja, det tror jag. Vem köper kaffen? Får jag bjuda dig på en kaffe? Ja, det får jag. Men går jag in först då? Jag följer med dig in. Okej. Okay. Jag följer dig som en skugga, eller hur? Ja, du såg inte helt bekväm ut där. Nej, jag blev stressad. Det tog 30 sekunder, sen kändes det obekvämt faktiskt. Ja. Men du, Thomas Boström, som justitieminister, då hade du ju dagligen livvakter omkring dig. Hur var det? 24 timmar om dygnet faktiskt. Även på natten. Ja, fast de var inte med in i sovrummet. Mm. Men jag hade dygnet runt, men de är otroligt professionella. Så att de gör ju hela tiden avvägningar så här hur nära de ska gå och så vidare om man är ute med sin fru eller om man är ute i tjänsten och så vidare. Men de rör sig hela tiden så här närmare och längre ifrån. Ja. Har det hänt dig någonting? Ja, det har det faktiskt. Ett par gånger har de gripit in. Okay. Och en gång så höll jag ett föredrag.